Du, första dag på lägret, hur känns det? Känns bra, det är, alla i laget har gått framåt och känns bättre än förra säsongen. Ja, vad jag förstår så har ni diskuterat målsättning för säsongen, grupparbete och sen skulle ni komma överens. Vad har ni kommit fram till? För första så ska vi försöka vinna gruppen så man får spela hemmaplan SM. Så ska vi försöka komma så långt som möjligt i SM-slutspelet. Ja, men hur ska ni nå dit? Alltså det är ganska diffus mål att ni ska komma så långt som möjligt. Vad gör ni? Vi måste hålla ihop som ett lag, peppa, vara positiva på varje träning och ge allt.